Nu ska vi samla ihop argument. Och när det gäller att samla ihop argument så är det ett bra knep att använda de frågeord som Kurt Johannesson talade om förut. Nämligen vem, vad, varför, var, när, hur och med hjälp av vad. Vi ska ta ett ämne där vi kan använda de här frågeorden på det sätt som vi talade om. Ämnet är sabbatsår åt alla, frågetecken. Eller utropstecken, det får vi se vad det blir. Första frågan är vem? Ja, jag tänker mig att alla som är yrkesverksamma och vuxna ska kunna få ett sabbatsår under sin yrkestid. Vad? Vad är sabbatsår för någonting? Jo, det är ett år där man är ledig med bibehållen lön och man får göra precis vad man vill. Varför? Och det är där våra argument kommer in. För det första, folkhälsan ökar kraftigt om man får ett år där man får göra precis det man tycker att man vill göra. Måla tavlor eller vidareutbilda sig eller resa eller bara sitta och titta på kålen som växer. Det är också en stimulans för individen. Han utvecklar sin själ eller hon. Det sätter hjulen i rullning på ett speciellt sätt för folk gör annorlunda saker än vad man gör normalt. Det påverkar nationalekonomin. Det är lika så i andra länder har man haft den reformen länge. Alltså bör Sverige följa efter. Det finns miljöskäl. Då kör vi inte till jobbet lika mycket. Vi släpper inte ut lika mycket avgaser. Det finns en familjeaspekt av det här. Vi tar hand om våra barn och våra gamla på ett bättre sätt om vi får förfoga över tiden själva. Sen finns det en amerikansk vetenskaplig undersökning som har visat att en sån här reform, ett sabbatsår, det gynnar nationen ekonomiskt kraftigt. Det ger ungefär 6% större bruttonationalprodukt. Ett åttonde argument är att jag säger det. Och det sista argumentet är att ja, men alla vet ju att alla vill ha det så. Vi kommer då till var. Den gäller i hela Sverige. När från år 2004 och framåt och för evigt. Och hur? Ja, det är bara att sätta igång. Och med hjälp av vad? Ja, där kan man diskutera hur ska en sån här reform finansieras. Mitt förslag är att vi ökar skatten kraftigt på bröd. Och på det sättet dels får ner folkvikten, ökar folkhälsan och finansierar sabbatsåret. Det finns ju olika sorts argument. Kurt Johannesson talar till exempel om hjärtats och plånbokens argument. Det är väldigt vanliga argumenttyper just i valtider till exempel, i valrörelser. Vi ska se hur det har gått för oss här. Vi hade ju det här ämnet sabbatsår åt alla. Och vi ställde upp ett antal argument. Nu ska vi försöka rangordna de här argumenten och se vilka vi ska behålla verkligen. För alla är naturligtvis inte lika starka. Vi kan se till exempel på det här med folkhälsa. Det är viktigt, folkhälsan blir bättre. Det är ett starkt argument, det behåller vi. Sen en sorts argument kallas för auktoritetsargument, det vill säga Gud tycker så eller Jonas Hallberg tycker så. Det är väl inte så där jättestarkt kanske, jag tror att vi skippar det. I andra länder gör man så här. Man har genomfört sabbatsår i andra länder och funnit att det var en väldigt bra reform. Det kan få vara kvar så länge. Andra hjul börjar rulla, det vill säga att man, de som säljer oljefärg och akvarellfärg och kanske sportutrustning och kanoter, de får mer att göra. Ja, det är svårt att veta om det verkligen är så. Vårt folk blir gladare. Ja, det är väl jättebra om det är så, men det är svårt att styrka, tror jag, bevisa. Miljöargumentet, vi åker inte bil till jobbet lika mycket om vi får ett år ledigt och minskar då avgaserna. Ja. Det får vara kvar så länge, säger vi. Nu har jag satt de här lapparna på en lampa. Det behöver man inte göra. Man kan sätta det på en pappersskiva eller kollegieblock eller vad som helst förstås. Men jag tycker det här ser ganska kul ut. Familjen får mera tid. Om de vuxna får ett sabbatsår så kan de ägna mera tid åt sina barn. Och det är väl ett gott argument. Det får vara kvar, säger vi. Vetenskapligt stöd. Det finns en amerikansk undersökning som har visat att
Bruttonationalprodukten, om man har sabbatsår, ökar med 6,4%. Otroligt. Det kan vi förlåta oss kvar en stund. Alla i Sverige vill ha det så här. Det tror jag är svårt att statistiskt bevisa. Det tar vi bort. Nu har vi kvar 1, 2, 3, 4, 5 argument. Men egentligen har det visat sig att det bästa är att ha bara 3. Så att det här med andra länder. Vi i Sverige är ganska nöjda med hur vi har det. Vi bryr oss inte så mycket om andra länder, så vi tar bort det. Och det här med vetenskapligt stöd. Ja, amerikanska undersökningar har man sett många av. Och det är inte alla som håller. Det tar vi bort. Så då har vi 3 kvar. Folkhälsa, det säger vi att det är det starkaste argumentet. Då har erfarenheten visat att det bästa är att inleda med det. Och vårt näst starkaste argument, nämligen familjeaspekten, den sätter vi sist. Där ska näst starkaste argumentet komma. Och det som är starkt men ändå lite svagare än de andra, miljöargumentet, sätter vi i mitten. Och då har vi skelettet till vårt tal färdigt. Vi ska nu försöka förstärka de här argumenten som vi har haft på olika sätt. Det räcker ju ofta inte med ett argument, utan måste också kunna ge några skäl för det här argumentet. Om vi tar till exempel folkhälsoargumentet, så stödjer jag mig på 4 olika undersökningar som har visat att ett sabbatsår ger bättre folkhälsa både i Belgien, Tyskland, Frankrike och Rumänien. Så där kan jag stödja mig på de undersökningarna och får vetenskapligt stöd för mitt argument. När det gäller familjeargumentet, att det är bra för barnen om de vuxna får ett sabbatsår, så vill jag bara säga att jag har själv 7 barn hemma. 3 söner och 4 döttrar. Jag kan säga att jag har försummat dem, liksom många av mina generationskamrater. De hade varit mycket lyckligare, och jag hade varit lyckligare, om jag hade kunnat få ha ett sabbatsår. Hade kunnat träffa dem, lära känna dem och lära mig vad de heter. Nu har det inte varit så, men det skulle kunna ha varit så. Och därför så tror jag på det argumentet att familjen gynnas av sabbatsåret. När det gäller miljöargumentet så skulle man kunna säga så här. Att all minskad bilkörning leder till bättre miljö. Sabbatsårsreformen leder till minskad bilkörning. Alltså leder sabbatsårsreformen till bättre miljö. Och det är en modell som man kan använda i ganska många sammanhang. Man kan till exempel säga så här. Alla svenskar är europeer. Norrlänningar är svenskar. Alltså är alla norrlänningar europeer. Det är 2 förutsättningar och 1 slutsats. Och det är också slagkraftigt att resonera så. Vi ska nu se hur den amerikanska presidenten John F. Kennedy år 1963 använde exakt samma form i sitt tal i Berlin när han ville uttrycka sin känsla av att vara medborgare i Berlin. Först sa han, alla fria män i världen, fria människor, är medborgare i Berlin. Jag är en fri människa, alltså är jag medborgare i Berlin. Freedom is indivisible. And when one man is enslaved, all are not free. When all are free, then we can look forward to that day when this city will be joined as one, and this country and this great continent of Europe in a peaceful and hopeful globe. When that day finally comes, as it will, the people of West Berlin can take sober satisfaction in the fact that they were in the front lines for almost 2 decades. All free men, wherever they may live, are citizens of Berlin. And therefore, as a free man, I take pride in the words, Ich bin ein Berliner.